Allting bra idag? Hamdullah. Skönt väder här i Malmö idag? Ja det är det, det, är det. sommaren är fortfarande kvar här. Ja, stabilt, yes, stabilt. Man yes. ser det är många som är ute och spelar fotboll och håller på faktiskt, med, faktiskt. Håller på med det sport. Faktiskt, det, och... det känns bra. Det, ja. det är härligt när det är fint väder. Man ja. mår bättre faktiskt. Exakt. Ja. Jag skulle bara nämna sport du vet, så jag skulle mm, ha en ja. sån cheesy övergång Aha, till, okay, uh, okay. <laughs> till dagens, ämne. dagens ämne Jag vet inte om vi ska kalla det OS-invigning, eller om vi ska kalla det pride-parad, eller om vi ska kalla det freakshow, jag vet inte jag vet inte vad det var, men det var, det var något. kaos. Det var något. Ja, men innan vi går in på det ja. så ska jag påminna allihopa om att fortsätt klicka på den subscribe-knappen eh, så att vår kanal kan fortsätta att växa. Fortsätt likea, dela, kommentera så att kanalen kan fortsätta spridas ut till det svenska folket. Okay. Så det har ju varit, det är ju OS, ja. vad är det, var fjärde år? Ja, tror jag, precis. Och så är det väl att var fjärde är det sommar-OS. Jag, som jag, jag tror att det är var fjärde ja. är det sommar-OS och var fjärde är det vinter-OS. Så det blir vartannat år typ? Eller så är det vartannat. Nu kommer vi framstå som amatörer, men vi är ja. inte insatta i det här med sport. Och det är inte i sporten i sig som vi tänkte Nej. snacka om. Nej. Utan det har ju varit eh, lite rabalder eller vad man ska säga. Det är säga. Ju veckans snack. Man ja. Det har varit väldigt mycket snack om det. Det här har verkligen varit mm. en snackis. Mm. Och vad det, som då har hänt, det var ju att till en början så, i den här äh, paraden eller invigningsceremonin, så den har ju skilt sig otroligt mycket från tidigare år. Ja. Och vi kommer komma in på det. Yeah. Men först så tänkte jag snacka om, alltså, även om jag inte har varit värsta sån, klistrad vid OS-invigning mm. och följt sporter och mm. sånt, så har jag familjemedlemmar som har väldigt så här, yeah. följer det och liksom kollat varje yeah. år. Yeah. Eh, och invigningen brukar ju vara lite speciell, för att du vet okay. alla, alla länder, de kommer liksom och paradar och går in och man viftar sina flaggor och man är glada och ser så. Yeah, så. Yeah, yeah. Okej, okay. så någonstans har det varit typ, en, ett uppvisande utav, du vet, idrottsanda och yeah. tävlingsanda och kämpaglöd och prestation lite liksom och... är såhär ridderlighetsvärderingar yeah, och... Ja, exakt! Ja, precis, fair play och lite yeah, sådant. Men, ja, ja, men definitivt så har det ju liksom varit, eh, vad ska man säga, det har ju varit fysiskt starka människor mm. som har gått och visats i de här tågen och så vidare. Ja, så då tänkte jag bara koppla det till en liten eh, reflektion. För ja. att när jag tänker tillbaka, när jag gick i, vad, vad kallas det, fyran till sexan, det är mellanstadiet. Mellan. Äh, här i Malmö, och, och, och då var det ju fortfarande så att den som sprang snabbast i klassen, ja. eller stötte kula, eller hoppade längdhopp, ja. han fick en guldmedalj. Ja. Och jag, jag minns detta väldigt väl, för att vi hade en annan kille i vår klass, han var snabbast. Mm. Och jag, jag, var, jag hade inte en chans att ta honom, men jag var andra snabbast i klassen. Mm. Så han fick guld, och jag fick silver, yeah. baserat på prestation. Yeah. Sen när vi kom upp i sjuan, åttan och nian, sakta men säkert så höll detta på att ändras. Okay. Så då var det inte längre att man skulle ge eh, de som var bäst en medalj, utan då var det snarare att man skulle få medalj för att man hade gjort sitt bästa. Okay. Och sedan var det att man skulle få en medalj för att man hade deltagit. Och, och, okay. och någonstans så grundade det sig i att ja men de som inte är lika snabba ska inte känna sig utanför. Okay. Så jag kan köpa tanken, men någonstans... Inte riktigt dock. Alltså... Nej, men alltså jag, jag menar att jag förstår tanken, jag ska inte ja. säga att jag köper den. Men Nej. jag förstår att ja. man tänker att ingen vill hamna ja. utanför och ja. se och så. Ja. Men samtidigt så blir det liksom ett underliggande, en, en underliggande del om att, att prestera lönar inte sig. Dels det, och dels huv, vad... vad... Ger man, hur förbereder man barn och unga inför den verkliga världen? Mm. Den verkliga Exakt. världen ser inte ut så. Exakt. Du kommer inte få, när, när du ska söka jobb eller mm. när du ska mm. idrotta eller när du ska tävla i vad du ens ska tävla i, du mm. kommer inte få något, någon liksom Eh, guldmedalj eller medalj Nej, för, bara för att du har varit med. Jag tänkte också på det, för, för att säga, säga att du har fått den här klappen på huvudet ja. hela livet. Ja, men du gjorde ditt bästa. Du, du... måste ju kämpa för att få någonting. gain. Exakt. exakt, men om man då inte behöver kämpa. Ja. och Sen säger du tar studenten eller du läser vidare på universitetet ja. och du kommer ut i arbetslivet. Säg att du har en kontorstjänst och säger att du får en arbetsuppgift av chefen att klockan fyra ska det här ligga på mitt bord. Mm. Och sen så klockan fyra kommer du in och så har du gjort hälften. Yeah. Och så säger man, det, det här är bara hälften av vad jag frågade om. Yeah. Men jag gjorde mitt bästa. Yeah. Det håller inte i verkligheten alltså, Jag kan förstå i de yngre åldrarna. Men när man, ju äldre man kommer, ja. ju äldre man blir, desto ja. mer borde man få liksom, att faktiskt uppmuntras till att kämpa och tävling. Ja. Men visste du, I alla fall, visste ja. du att i, i uh, ungdomsfotboll, så börjar man inte räkna mål förrän man är typ 12 år gammal. Och vad okay. menas med det? Det menas med att du har två fotbollslag som möter varandra. Yeah. Alla där vet vad fotboll är, alla yeah. vet vad ett mål innebär. Yeah. Men man räknar inte målen. Så det ena laget, de kan klassa ut det andra laget med 15-0. Men det kommer inte räknas som en vinst. Varför? Va? För de räknar inte målen. Ja, du Va? visste inte det. Nej, jag... Jag det? Jag tror det är 12 år. 12 års ålder. Så det fram, är ju fram, fram, helt väck ju. Ja, men det bygger på samma princip. Ja, jo, just, att, ja. att ingen ska bli ledsen för att man har förlorat och så vidare. Nej, och så vidare. Ja, ja, ja. I alla fall, ja. varför försöker jag komma väldigt utdraget till här? Att det här är årets OS-invigning. Ja. Försöker äh, köra en sån grej alltså. jag, jag skulle inte säga det, men att det, det touchar samma grejer just ja. med det här med att Prestige och eh, att den snabbaste ska få bäst medalj och så. Yeah. För du vet, idrott handlar om idrott. Det är en yeah. tävling. Yeah. Det är yeah. en kamp om vem som är bäst helt enkelt. Absolutely. Och vad hade de med här? De hade med en scen. Och det är, det är Frankrike som är värdlandet yeah. då ju. Yeah. Så de har med en scen där... <laughs> Och det är det jag menar, var det en prideparad eller var det en freakshow? Men de har en hel klunga som sitter på en scen yeah. och den här klungan består alltså typ uteslutande utav transor, Folk som ser ut att vara homosexuella Det kanske är lite kontroversiellt att säga mm. hur kan man se homosexuell ja, ut? Ja, ja. Men ni, ni fattar vad jag menar ja, ja. Det var en var en drag show Ja det var en drag dragshow Sminkade män och naket och, eh, och liknande Flera av dem var fläskigt stora du vet, okay, helt så här ja, ja, ja. Det såg ut så ha någonting med idrott att ja, göra ja, överhuvudtaget ja, ja. Och sen samtidigt Ja men kanske det är sumobrottning, sumo ja, de är också <laughs> rätt stora Ja, absolut. Jag, jag gjorde inte den kopplingen själv i alla fall. Jag skulle kalla den långsök okay. men, men, men bland annat, det fanns ett uttalande ifrån Sportbladet på Aftonbladet. Och de menar på att det här var den största artistiska uppvisningen i historien. Och då menar jag, vad, vad är det som var artistiskt? Allah. Alltså folk är helt väck. De här människorna, vem, vem skriver något sånt? Vill du, ja, vi kan nej jag vill inte ens veta nej, vi, vi kan, vi kan alltså, låta det, bli det? Jag, jag har inte ens sett hela, jag har sett liksom korta... Du vet, I nyhet, på grund av allt snack kring ja. det. Ja. Och jag bara... Alltså, man blir ju... Det var ju fruktansvärt. det är det det ordet du letar efter? Ja, jag vill försöka, <laughs> försöka vara lite peka men ja, okay. alltså, det var fruktansvärt. Ja. det var Och jag, jag såg att många sa det här kan vi inte låta barn se. Och, och vad exactly. jag har förstått så är nu Jag har aldrig kollat på en OS invigning i mitt liv Det är det sista jag skulle bekymra alltså Det är mm, mm, mm. inte värt någonting av min, av min tid Men jag, vad jag har förstått Jag har förstått att det här är liksom en familjegrej Man sitter ner och tittar på med familjen, invigningen av OS och sånt yeah. Och jag såg ett klipp av en tidigare eh, invigning Var det med pilbågen? Det såg ju häftigt ut yeah, yeah. Du vet så här. Och sen såg jag hans Snoop Dogg också snubb vad heter han? Den här rapparen, den här yeah. amerikanska... Uh, den biten har jag missat. Har du missat den? Yeah. Han uh, lämnar över någon eld och gör sin dans, yeah, yeah, sånt. Yeah, yeah, yeah. Okej, okay, jag kan fatta, det är lite så här pop, du vet nutida. Men, men... Uh, de, när jag såg de scenerna, det var bara fruktansvärt. Alltså, det var. Men det, ja, det är som, tankarna som slår mig är yeah. varför har man gjort så här? Varför ska man, för du vet eh, idrotts... Ja, men har de inte frågat, vem var det som gjorde det här? Eh, så det finns en man vid namn Thomas Jolly, eller okay. Thomas Jolie, eller hur det uttalas. Okay. Han har då varit den artistiska chefen, okay. och han har gjort detta i samarbete med en som heter Thierry Rebull. Jag säkert slaktar hans namn. Okay. Han har gjort några uttalanden. Ja. Så han har sagt bland annat... För det är inte... Det är inte eh, alltså den största kritiken var ju inte bara för att det var... En pride-parad För de har ju pride-parader överallt hela Stämmer. tiden. Va? Stämmer. Okej, okay, nu har man fört in sin politiska agenda. För det är politik. Pride är politik. 100% procent. Okay. Eh, man har fört in det politiserat. En i, ett idrotts... En idrottsevenemang. Mm. Som ska vara politikfria. Precis. Mm. Apolitisk så att ja, säga. Ja, precis. Okej. Okay. De säger att det är deras kultur och så vidare. Mm. Det är så de säger det. Okej. Okay. Mm. Mm. Man får köpa det, det de är värdnationen. Mm. Eh, de får då såklart ge uttryck för sin kultur. Hur <laughs> pass de vill, på det sätt <laughs> de man vill såklart. Vill det, ja. Så det, alltså, det det ingår väl antagligen i OS-grejen. Mm. Eh, men. men det känns som att allt fokus togs bort ifrån... Idrott. Och en annan grej yeah. som fick då en kritikstorm, det var ju att den här sista scenen som jag yeah. talade om, eh, man har ju fått kritik för att man menade att detta skulle efterlikna Leonardo da Vincis målning, den sista måltiden, yeah. som då ska föreställa deras variant Isa, av Jesus. Jesus som, Kristus, Mångens frid var över honom då. Som har Jesus, sista ja. måltid med sina lärjungar. Lärjunga, eller apostlar ja, eller ja, sånt. de kallar precis. det. Och, och då menar de på att, okej, okay, de har liknat liksom vår... De har eh, försökt göra en parodi, en pride prideparodi yeah. av Basically, den målningen. Gjort namn av kristendomen. Yeah. Men yeah. sedan kommer man då ut och... Vilket är något väldigt franskt. Det är Säkert, ju väldigt ja. franskt. Alltså, ja. Frankrike efter revolutionen gjorde ju av med kyrkan på ett väldigt hårt sätt, mm. så att säga. Och har varit framträdande i kampen mot kyrkan, mot religion, men särskilt då kyrkan då kyrkan hade en oerhört stor makt i Frankrike mm, innan mm. dess, innan den så kallade upplysningen. Mm, mm. Eh, så att det, det är ju en fransk tradition, skulle jag säga. Yeah. Eh, det där. Så jag, jag är inte förvånad eller chockad. Det som jag är förvånad och chockad över kanske är att kyrkorna inte har uttalat sig mer det, än vad de har. So en del har gjort det, det, det finns vissa, här är till exempel ett förbund av eh, franska biskopar. Eh, och biskop det är väl inom den katolicismen? Ja, det finns även i andra eh, okej. Okay, okay. Men då, då, då nämnde man väldigt vagt att ceremonin har olyckligt inkluderat scener som gör narr av kristendomen, något som vi djupt beklagar. Så det har funnits viss kritik, mm. men det som är intressant då, det är att han här Thomas Jolly eller Jolie eller vad han heter. Mm. Han dementerade då detta och sa nej nej, det här har inte alls eh, varit meningen att det ska föreställa <coughs> den sista måltiden. Okay. Utan man har menat att den har varit eh, baserad på en annan eh, målning utav en man som heter eh, Jan van Biljet från 1645 som heter Feast of God. Mm. Som då var typ någon grekisk mytologisk Eh, guda avbildning mm. eller något liknande. Det de, de som jag äcklades av mest, skulle jag nog säga, som är nästan, alltså, eller inte som är, som är värre, mm. men det är ju ihopkopplat, det är att där fanns ju en, en eh, vad ska man säga, nästan ett dyrkande. Mm. Alltså det fanns instanser i ceremonin. Som, som om var en ritual. Precis, som en yeah. ritual och som är nästan satans dyrkande Och Som dyrkade till exempel Dionysos, mm. som är den här vin, vinet eh, och festens eh, gud i den grekiska mytologi, mytologin. Men där fanns också guldkalvar. Ah. Ja, ja, där fanns också guldkalvar och liknande. Okay. Så det fanns mer. Jag, jag såg något inlägg där de hade samlat de här olika mm. aspekterna. Så det var väldigt, eh, inte bara hedonistiskt, utan även... Eh, vad kallar man det? Eh, inte heretical, no. vad heter det? Hedniskt. Hedniskt. Yeah. Det var väldigt, pagan. Det, var väldigt pagan mm. och det var Men han har ju eh, nämnt att det var det han ville... Okkult. Okult. okult var yeah, ordet. Yeah. Det var väldigt ockult. Det okulta ritualer. Det, det var en känsla av det yeah, faktiskt. Yeah. Så att, det, var, det var nog det som äcklade mig mest. Men, men ja. lyssna, Bara för att lyssna lite på hans uttalande här då. När han har fått kritik så har mm. han bemött kritiken med att säga. Framförallt vill jag att denna ceremoni ska inkludera alla. Vi måste alla fira denna diversitet. Så låt oss gå tillbaka till den punkten. Vi måste sen. alla fira denna diversitet. Yeah. Vi måste alltså. Ja, ja, klart. Okay. Tror du... Är det tvång eller är det plikt? Eller 100% procent det är tvång. Alla, <laughs> så, alla som <laughs> gillar sport, du vet. Måste alltså fira detta. Yeah. Ja, ja. Tänk alla, så, tänk, du vet, det finns vissa sådana som är riktigt, um, vad kallar man det, sådana nitiska idrottsnördar. Och yeah, det. Ja, ja. Um, min kära far. Yeah. Han är en sån som kan ligga i timmar. Och ja, såg han invigning? <laughs> ja. Vad sa han, han? Han är, bara för att beskriva ja, lite, ja, ja. han är en sån som kan ligga i timmar och kolla på Formel 1. Du vet. Ja, ja, ja. Han är en sån som, är, det är speedway, för de som inte vet vad det är, motocross som bara kör runt och runt och runt ja, ja. i timmar. Han ja. kan sitta och glo på sånt. Ja. Golf, världens tråkigaste sport, han kan sitta och glo på ja, det. Ja, ja. Så jag träffade faktiskt han idag, så jag, okay. fr så jag frågade honom, <laughs> du, såg du OS-invigningen? Så sa han ja, det gjorde jag. Så hörde jag direkt, det var något. Jag bara, Här, vad tyckte du? Han sa, ja, det var en bunt fjollor på den där scenen. Jag fattade inte vad de hade där att göra. <laughs> så det, du vet, det gem, gemene man hade, det, tyckte det var konstigt. Han är liksom en Jaja, ja, ja, ja. Han heter ja. till och med Svensson i efternamn. Ja. Det blir inte mer svensk nej, än så. Nej. Um, men en an ett annat uttalande från han här, han säger yeah. då alltså en hednisk festmåltid länkad till gudarna av Olympus Och sedan efter kritiken så har han då sagt vi vill inkludera alla, så enkelt är det. I Frankrike har vi skapandets frihet, artistisk frihet. Vi är lyckligt lottade i Frankrike att kunna leva i ett fritt land. Jag hade inga särskilda budskap som jag ville förmedla. Yeah, right. Yeah, right. I Frankrike är vi en republik. Vi har rätten att att älska vem vi vill och vi har rätten att inte vara en tillbedjare. Eller en tillbedjande. Men du, han sa ju precis en helig, vad, vad sa du i början? Hednisk. Nej. Så heli, heli. En, en hednisk festmåltid. En Eller, hednisk yeah. Så han säger vi har rätten att inte vara tillbedjare. Typ yeah. vi, vi kan vara ateister om vi vill. Yeah. Vi har många rättigheter i Frankrike och det är detta jag ville framföra. Och sedan så säger han då att... Eh, Men! De har många rättigheter och vi kan vara vem vi vill och bla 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 och allt sånt skräpsnack. Men! Yeah. Att ha slöja mm. Det är problem. Yeah. Att ha kab. Mm. det är problem. För de har ju haft slöjförbud. Precis. Så att Precis. Den här, den här uh, frihetssnacket är falsk procent. Jag hoppas att folk inser det. Det är falskt. Det är hyckleri. Det är trams. Jag hoppas inte muslimer köper det här skräpet. Mm. För han, han även att... Och inte andra heller för den delen men Jag vet vi... att många kristna har varit väldigt upprörda i min Facebook, även svenska kristna du, och liknande. Jag tror det är som moder moderata, konservativa, du <coughs> vet gemene man och kvinna Tänk dig nog, va, va i alltså, hela fridens namn för är mycket, detta? Det är för mycket men, men bara för att koppla det till en punkt här, för han nämnde sen då Det fanns aldrig en avsikt att visa respektlöshet mot någon religiös grupp Okej okay. så han gör detta i inkluderandets namn. Mm. Okay? I, jag, jag läste, ljuder, jag läste det, en det, källa, yeah. där, eh, så i eh, Frankrike har uppskattats cirka 68 miljoner invånare. Yeah. Och det uppskattas vara 4% muslimer. Yeah. Jag tror att det är ännu mer, men yeah. det är vad som fanns i den källan jag yeah. läste. Yeah. Det innebär alltså 2 miljoner 720 000 muslimer. Okay. Var är inkluderandet av dem i detta, om man nu ska inkludera alla? Ja, ja, ja. Jag vet inte om det fanns någon med en hijab där bak eller någonting, men... men jag såg men, ingenting i den scenen jag i såg alla fall. Inte någonting heller. Det fanns ju ett slöjförbud överlag. Mm. Med 4% av befolkningen är muslimer, då är det i princip fler muslimer än där är homosexuella. Ja, för man brukar väl säga tre procent av någonting, eller befolkningen ungefär. Jag vet inte, Frankrike Enligt, är lite så här så jag skulle inte bli förvånad. Lite jag skulle inte bli förvånad, <laughs> eller om de bara är i kontakt med sina feminina sidor, jag vet inte. <laughs> ja, ja, eh, och inte för att det bara är män som kan vara homosexuella, det ja, vet vi. Det ja, kan ja. vara tvärtom ja, också, för ja. att ha det sagt. Men, men jag, jag, jag ser inte... Jag, jag undrar, vad, är, vad, vad ska detta vara värt? Alltså vad är, vad är... Nej men det här är bara... Det här är en, vad är det löna? Det här är, men det är... Det är en show där de vill visa eh, Kanske även liksom, eh, poängtera lite grann Du vet den här ideologin pride-ideologin och mm. extremliberalismen mm. Den är på väg bakåt mm. I världen mm. Den kom från Frankrike mm. Frankrike är ursprungslandet. De är stolta över det. Säker. De ser nu att det här backar överallt. Yeah. Vi håller på att förlora. Yeah, yeah. Är du med? Så det här är väl ett sätt för dem att... Vi har något som kallas för harakatul ul mm -hmm. Du vet, när man offrar ett lamm eller slaktar ett lamm så den dör ju först och så Sen sparkar den Och sen sparkar den ifrån ja, sig. När ja. reflekt, någon sån här liksom ja, ja, ja. Den, den, De sparkarna. Ja, ja. När den känner liksom... När nu de känner att det här är på väg. Liksom, vi håller på att tappa. Den här ideologin håller på att dö. Ja, ja. Då försöker de dra på med... Rejäl. Det kan vara en sån Så, grej. Frankrike är ett, eh, liksom, ett döende offerdjur som kippar efter andra. Inte Frankrike som, som samhälle. Ideologin i sig. Ideologin, ja, ja, ideologin. Ja, ja. Jag tror att ideologin är på väg ut och ett bevis på det mm. är att det här höll inte. De klarade ju inte det. De har fått oerhört mycket kritik, mm. eh, väldigt dåligt, alltså det har ju sänkt i princip yeah. hela det här olympiska ja, det spelet. Det är. har liksom fått en, en riktig stämpel yeah. av bara, yeah. folk, bara kritiserat till yeah. höger och vänster. Och dessutom, vad jag förstått, så har den plockats bort nu. Den här scenen läste jag i... i, okay. i ja precis, ja, precis bara en stund sedan. Yeah. Att de har plockat ner den. den olympiska organisationen mm. har plockat ner den här scenen mm. från mm. alla sina mm. sociala medier. Mm. De fick lite backlash på grund av var pressen. Precis, precis, ja. precis. Och alla gick ut och, eh, någonting som jag tyckte var väldigt viktigt här, nu var det ju ett skändande av kristendomen. Vi är muslimer. Va? Mm, mm. Eh, men jag tycker ändå det är viktigt för oss att reagera på detta. Mm. För det var inte bara skändande av kristendomen. Det var ju också av Jesus. <coughs> som är en profet mm. hos oss och älskad och respekterad. Eh, universitetet Ja, de gjorde ett uttalande. Precis, can... Azhar är ju för de som inte vet så är Azhar en av de främsta institutionerna i den muslimska, läroinstitutionerna i den muslimska världen. Mm, mm. En av de mest auktoritativa. Och dessutom, det är väl, Sheikh al-Azhar har alltid haft en liksom väldigt respekt ställning. Ja, det närmsta man kan komma till en påve. Vi mm. har ju inte prästerskap och påvar nej, och så Men, men eh, Precis, ja. det närmsta du kan komma eh, och den som kanske samlar flest liksom, eh, under mm. sig av, av eh, traditionell synism. Mm, mm. är ju Sheikhel Azhar. Mm, mm. Så han är en väldigt viktig. Han har även en väldigt viktig politisk liksom, eh, sammanhang. Även om det finns viss kontroversiell Såklart. Kring politiskheten mm. så, så har detta alltid varit en väldigt, väldigt eh, respekterad, respekterad sak yeah. i hela den muslimska världen. Så han, gjorde, han, han gjorde ett uttalande. Precis, azhar, officiellt, så så för att citera honom korrekt. Vill så du... säger han, ja precis. Jag kan, det där är väldigt kort eh, uttalande av eh, hela. Yeah. på deras, I, i sociala på... medier så säger de i princip säger de att vi fördömer, eller Azhar fördömer Eh, de eh, honande eh, porträtterandet av eh, Jesus Kristus i öppningsceremonin. Och eh, säger dess, dessutom att hånandet av Jesus Kristus, må Guds frid vara över honom. Eller vilken annan profet som helst är barbarism och extremism. Mm. Eh, och Azhar varnar. Eh, mot eh, varnar för eh, farorna av att exploatera dessa globala evenemang. Alltså detta är något som ska samla människor. Mm. Någonting som ska ena mellan människor. Eh, skapa sämja mellan människor. Alltså mm. man ska, han varnar, eller Azhar alltså för att exploatera, missbruka dessa evenemang för att normalisera hånandet av religion. Mm. Är du med? Skändandet av mm. religion och spridandet av pride värderingar mm. Det är inte platsen för att göra det. Mm. Det här ska vara sånt som samlar. Såklart har världnationen, så som Qatar hade, sina, sin kultur och sina begränsningar så, så får Frankrike ha det. Mm. Men det betyder inte att man utnyttjar och missbrukar mm. eh, en sån situation i att mm. slå mot andra. Lyft fram det positiva hos, som du tycker är positivt hos dig. Det, det kan du göra i ett sånt evenemang. Det Exakt. utgår jag från är en del av de här evenemangen. Men att slå mot andra på det sättet, mm. det, det var mer eh, från Sheikh Någon annan hade kunnat säga, men fattar ni trögt, de har ju dementerat. Det var inte alltså Jesus som man försökte avbilda. Men även om, så har man gjort uttalanden om att vi, vi behöver inte vara några religiösa. och du vet, man, man, man porträtterar det som att religiositet är bakåtsträvande, det tillhör inte moderniteten. Idag är det Fett transor som gäller De Grejen är att vet, de här, de här, en del av dessa europeer har hybris. Okay. Dessa extremliberala ateister, ateisterna. Mm. De har hybris. De tror verkligen... Du vet, det är Det är slags en del av det är någon slags, nästan en inneboende rasism som de har fört över till den här ideologin. Mm. De, där de tror att de är främst, störst, bäst och vackrast. Liksom. Mm, mm. Men snälla! Folk, folk har tröttnat på er. Folk som innan, alltså det jag såg du vet, förr i tiden, bara 20, 30, 40 år sedan, så såg du hur arabvärlden, den afrikanska världen, asiatiska världen, du vet, man såg upp till väst. Mm, mm. Man upphöjde, man ville prata deras språk, ha ja, deras ja, ja. värderingar, klä sig i deras kläder. Mm. Det är på väg ut. Mm. De har sett igenom det där. Exakt. Folk trodde att den världsliga materiella framgången som de hade då ett tag, där de var väldigt överlägsna, att, att det var nu liksom kopplat till ideologin och så vidare. Nu har man sett baksidorna av det där. Mm. Där är baksidor. Mm. Du har nu länder som är muslimska, och afrikanska och asiatiska som är Tio gånger mäktigare och rikare och har bättre välfärd. Och säkrare än var många, och, säkrare och mm. tryggare. Mm. Än många av de här länderna som, finns, som har dessa värderingar. Mm. Så eh, man, man ser inte längre upp till dem. Folken ser inte upp till dem. vi har liksom sett i sociala medier. Från alla möjliga. Från araber, från olika afrikanska länder. Och från asiatiska länder. Där folk har bara liksom sagt till. Vad är detta? Vad mm. håller ni på med? Mm. Jag hoppas de vaknar upp någon dag och ser att okej, okay, vi vill leva våra liv sådär men kan väl vara lite ödmjuka och tagga ner lite grann. Jag, jag, jag tror inte jag... att vi liksom bara ska... Och jag, och jag tror att människor som har varit på den banan av tankar, yeah. det här blir ju ytterligare en spik i deras absolut. kista. Absolut, det, du, du absolut. Vet det, det finns ett, ett uttalande, it ain't over until the fat lady sings. Yeah. Idag är the fat lady a mm. fat man on a stage dressed as a lady. Och frågan är om det här var början på att ännu fler ska vakna och tänka, på, har det gått så här långt? Yeah. Att Ett OS kan inte ens få vara i fred. fred utan yeah. Det ska vara en dragshow. Liksom. Yeah, yeah, yeah. Ja, jo, jo, men, men absolut. Och det, du vet, folk. Man låter det gå till en viss gräns. Sen, mm. sen tröttnar mm. folk. och de, liksom Folk får nog. Och yeah. det, det räcker yeah. helt enkelt. Och Jag tror att vi har kommit dit. Yeah. Vi har kommit dit. Det har tagits till det yttersta. Liksom. Det har blivit väldigt extremt. Yeah. Och... Eh, de förlorar ju också på det. Det, är det. Jag hoppas att de inser det och kan ta ner lite grann. Men ja, vi får se. Mm. Bara för att ha nämnt det. <coughs> Det heter ju att, återigen att idrottsevenemang, de ska inte vara politiska och och så. Så Israel, uh, deras uh, olika lag, mm -hmm. hade ju blivit nekade att få bära typ banderoller och liknande mm. med den här slogan, ”Bring them home” och yeah. snacka om sina yeah. gisslan och så och så. Så då hade deras simlag haft ett, upp, en uppvisning. Det okay. var i och för sig bara en slags uppvärmning och det var okay. inte den officiella tävlingen. Men det okay. är väl dokumenterat, filmat och alla har liksom sett det. Yeah. Så deras simmare, eller om det var simmerskor, om det var kvinnor eller, mm. ja idag man vet inte. Mm. En hel bunte hen, mm. de var alltså i vattnet. Och istället för att eh, stå liksom med plakat eller ha det på sina kläder, bring them home Så formade deras kroppar bokstäverna, bring them home BTH, okej? Okay. Nej, hela! Hela faderullan okay. och, och, och det bara blir typ, ska de... Dis Diskvalificerades de? Absolut inte Okej, okay, intressant K hade de gjort eh, det jag, undra, jag undrar, jag undrar pal om palestinierna... Palestinierna var på OS. Yeah. Palestina. Det var några stycken. Det ja. var väl höjdpunkten när jag såg dem. Såg de kom i båten? Ja, jag, nej, alltså jag såg nyheterna yeah, att yeah, de visade liksom yeah, yeah. Äh, att de hade kommit. Ja, det var mm. kanske på en båt eller någonting. Mm. Och viftade palestinska. Det var väl det enda som var värt att se, skulle jag säga, under den mm. eh, invigningen. Yeah. Kause maknause som man säger. Ja yes. Sidna, yes, eh, det finns väl inte mycket mer att säga om det egentligen? Nej, alltså vi muslimer i alla fall. Det, det vi kan säga kanske som en slutlig eh, ja, lärdom. Vad kan man ta med sig liksom? Precis, vi, mm. vi kan ta med oss att vi som muslimer ska vara... Eh, vet, när, det, när jag först såg det där mm. med att de hade skändat den här tavlan, då sista måltiden, och Isa Jesus och så. Den första tanken som kom var, såklart man, man blir ju upprörd för att de eh, Liksom skändar, kränker eller så här Honar en profet. Må mm. Guds frid vara över honom. Sen tänker jag, men krist, de kristna har lite grann försatt sig själva i det. Mm. Är du med? Mm. Men Vi har ett ordspråk som säger al jaza umin jinsi la amal. Alltså återgäldandet mm. eller straffet blir av samma art som handlingen. Mm. Så att de, de, kristendomen, tyvärr, har ju skalat av mycket av Alltså de har ju anammat mycket av pridevärderingarna. Mm. Till olika grader. även påven. Mm. Påven nu har liksom börjat dra steg, du vet närma sig det. Mm. Eh, så att eh, man har själv öppnat upp lite grann dörrarna för det här. Dels med det klassiska att man avbildar överhuvudtaget, att man avbildar profeter och liknande. Mm. Men ännu mer är att man har börjat liksom öppna upp för pride-ideologier och mm. eh, extremliberalism. Mm. Istället för att behålla kristna värderingar så har man faktiskt anammat allt mer mm. eh, liberala värderingar. Mm, mm. Så att eh, det kanske också är därför varför inte alla kristna eller många inte protesterar. De tycker det här är okej. Okay. Yeah. Ja, det var till och med någon som hade tagit tillfället i akt och sagt typ kolla de hånar kristendomen. Vilken tur att det inte var islam för då hade byggnader sprängt som människor hade mördats. Ja jag, så såg, jag så. såg sådana uttalanden. Ja. Vilket är synd och det är väl ett råd jag kan ge till våra kristna eh, grannar. Eh, att ta upp vapen eller? Eh, nej att, ja. <laughs> att, att inte komma med sån trans. Ja. Eh, det, vi är i det här i de här frågorna så är vi vi kämpar tillsammans, vi behöver inte kämpa mot varandra. Mm. Nej, de flesta muslimer tar inte till vapen när sånt här händer, eller våld överhuvudtaget. Över Men vi säger ifrån, vi mm. fördömer, vi gör det vi kan mm. inom lagens ramar. Mm. Och vi bryr oss om det här. Eh, så att blicka hellre inåt och se på vad ni kanske kan göra bättre. Mm. Eh, och vi kan göra tillsammans bättre än att peka fingrarna mot oss och liksom eh, använda oss som någon slags scapegoat eller som någon slags såhär, så eh, Någon slags, jag vet inte hur, hur man försöker eh, Nej, slå mot muslimerna. Ja. Det, det finns ingen anledning. Och jag har sett vissa kristna profiler här i Sverige. Det finns en som dyker upp då, och då i mitt Instagramflöde. Vad heter han? Jag tror han är syrian. Mm. Jag minns inte vad han heter. Men han hade gått ut liksom väldigt starkt och så här och mm. eh, Vi är tillsammans i detta. Mm. Vi är tillsammans i de här mm. frågorna. Så att, eh, det finns ingen anledning att slå mot varandra. Jag håller med. Taib, med det sagt så var det allt för idag. Eh, en, återigen en uppmaning om att gå in, likea, subscriba, dela och kommentera. Bidra så att kanalen fortsätter att växa. Och så är vi inom kort tillbaka med ännu ett avsnitt. Insha Inshallah. Inshallah. Assalamu alaikum, wa assalam, rahmatullah.